hade 270 år nollade i det sista hittet i år. Axberg in i andra 10 på mäta Alva Lindholm. Palm, Selin. Ja, vi får en medfast Lundvik Hedlund. Linus Svedberg. Sverige Axberg på femte. Så vi Alva Lindholm. Palm rycker ifrån på det första varvet. Selin som kappen under Hedlund. Här kommer Sverige Axberg. Ganska så höger Hedlund. Han rör inga andra bilar. Han inte utan att motverka det ordinarie spår. Då har vi Sebastian Selin. Från de andra platserna kommer ut för alternativet. Ska se Axberg vad han gör. Han mängtar på där bak på fjärde plats. Halv i ledningen. Nu är det Sebastian Selin. Under Hedlund. Tajta går undan där på serien Bernie Axberg. Kommer han tajt igen där. Kommer in på innen på Lundgren. Men Hedlund lyckas precis hålla sidan. Sen glider han långt ut där. Hedlund kommer och Bernie Axberg. Och så går det in att lucka. Axberg går på öppen här på Lundgren och på tredje platsen. Den är i andra fotboll och Linus Svedberg uppe på fjärde. Niklas Palm på Nilsson och Lund och efter seger och nu var infinna Brandfjäll. Damja grejer en femma. Jag kommer att hamna på 13 om man inte ställer in någonting efter svacka linjen. Sverige Axberg hade 2 på 4. 9 på nära på sista platsen.